där är väldigt intressant. Han kommer här nu. Och Lillan var alltså ute och såg honom på muren. Hon måste ha sett honom. Hon var alltså där kameran är nu. Hon gick bort en sväng. Sen så sprang hon ner in. Och han måste ha sett den och han reagerar inte. Han lär vara med andra katter kanske. Och hon verkar heller inte reagera så där väldigt upphetsat. Det var i och för sig bra. De har kanske mötts förut. Jag skulle nästan tro att de har gjort det. Inte lika gott som det här med andra miau vi brukar få, men... Majsan ligger inne och sover fortfarande i sängen. Eller hon sover inte, hon ligger i sängen. Varför ska katter alltid dra ut maten på marken? Jag fattar inte det. Ja, det är mycket, mycket väsen idag. Det är mycket som låter och har sig. Nej, jag tror att Måns och Lillan har släppt förut. Det är en typ av det inte på mig. Då måste jag inte vänja sig till varandra. Okej. Ja. Upps. Oj, oj, det var inte bra. Nu fick hon en rejäl smäll med klorna. Ja, ja, ja. Hon gick inte ihop. Det var nog det att hon försökte... Nej, då såg hon honom nog. Då har hon nog inte sett dem tidigare. Det var det att hon försökte... Måns tolkar antagligen som att hon försökte sno maten. Det har ju markerat mot Maja också tidigare. Ja, lillgumman eller Måns. Du ska passa. Nej, du ska inte vara elak mot henne för då jävlar. Kan bli bonk. Ja, ja. Kan som sagt vara en intressant sommar.